Snivar och hjärtligt välkomna ska ni vara till ARK! Yay! Ja, nu gör vi så här. Wow! Nej, jag lyckades inte hela! Och du landar i vattnet, jag landar ju på marken. Titta här. Du har, vad heter din? Min heter Buffalo Berit. Och vad heter min? Gustav von Groda. Så Gustav von Groda, Marcus, Buffalo Berit och jag ska ut på lite insektsjakt. Ja. Och samla cementing paste så att vi kan komma någon vart. Ja, och vi har forskat in i det här nu och vi har till och med testat det lite off-cam. Att man ska suga åt sig insekter med sin svingande tunga. Och du får inte ha en rak tunga, du får inte göra den där tungan. Nej. Du måste göra den svingande tungan. Kolla din äckliga, blodiga tunga. Ja, det var för jag dör så jävla många myggor. Och jag vet att det finns åt det här hållet, så att vi går åt det här hållet. Gå inte åt vänster. Akta för vänster! Jag sprang precis förbi dem. Vart är? Det var en alfa-raptor där. En alfa-raptor, vad är det? Det är det är så här, klingar lite rött om den. Den hoppar omkring där, ser du. Den är rätt nära oss nu. Vi måste akta oss för den. Den är jättefarlig. Och om man dödar den får man jättemycket experience. Så egentligen skulle jag vilja att vi hämtar våra Argent Tavis och bara dödar den där. Och sen här finns det grejer. Ja, men då tar vi dem för. Vi slickar på den. Måste man döda den med den här andra? Eller räcker det om man dödar den och sen... Ja, nu fick jag cementing. Jag tror du måste döda den med den där. Jag fick cementing paste nu, så att... Fick du direkt? Ja. Jaha. Pretty much. Level up is available. Där, 16 cementing paste får jag varje... Men fan, då ska jag också kolla om jag har fått någonting. Nej, jag har inte fått någonting. 60 cementing paste har jag nu. Jäklar, hur mycket som helst? Oj, det var en farlig dinosaur. Och du läste ju på att man skulle använda... man skulle lägga all sin level på melee damage, va? Ja, exakt. För desto mer melee du har, desto mer cementing paste får du enligt Wikin. Okay. Så jag lägger allting på där också. Jag levelar upp 2 gånger. Hur mycket har du? Jag har melee damage 211. Okej, jag har 173. Okej. Men det tror du finns några insekter längre upp här? Det borde du väl göra. Det var några här sist. Jag vet inte, alltså spanar de på samma ställe? Det är bara ungefärligt liksom var de kan spana. För här hittade jag några sist. Men det kanske var de där nere som spanade någon annanstans bara. Ja, men då ska, det, jag vet i alla fall att jag blivit attackerad av massa insekter här omkring också. Mm-hmm. Men fast det var kanske längre hitåt förresten. Wee! Alltså de här, alltså så här vill jag ta mig fram i verkligheten. Ja, men inte så här högt. Jävlar vad högt du flög. Men jag tar inte så mycket fall damage som tur är. Ja, okej, det är bra. Vart tog den där alfa-rappen? Jag vill tillbaka och döda den där alfa-rappen sen med våra Argent Tavis så att de levelar upp. Men via våra Argent Tavis, är det de flygande? Ja. Kommer de verkligen klara av den där? Ja, det tror jag. När vi är två så måste den nästan göra det. Och annars om vi inte gör det, då kan vi ändå flyga därifrån. Ja, gör det så. Det är lite svårare med den här om den får slut på stammarna. Fast i och för sig, om man får slut på stammarna med sitt flyg, då kan man ju inte flyga. Nej, fast vi har ju mängder med stammarna för dem också. Ja. Ska vi göra det då? Ja, vi kan göra det. Vi har ju samlat lite cementing paste nu. Ja, det gick ju hur snabbt som helst. Wow. Jag får lite lag spikes nu, så I'm sorry about that. De som tittar på min video. Jag vet inte om det är grodorna som... hoppar runt sådant så att... Oh! Alfa-raptorn är nära. Den är där. Han är efter mig! What? Han är efter dig? Okej, jag måste springa. Hoppar! Shit, jag går in i... Han är så snabb! Akta. Okej, vi måste in i basen. Måste in i basen och hämta våra Argent Tavis. Jag hoppar in i basen. Jag gör det nu. Okay. Stäng den dörren, okej. Okay. Ja, jag stängde den. Det är inte öppet in hit, va? Det hoppas jag inte. Okej, jag tar min Arvid Argent Tavis. Okej, okay, vänta. Han är utanför. Jag måste... Den här dörren är stängd. Betyder att den är öppen? Nej, det är bra. Kan jag stå där och försöka döda våran bas? Försöka döda våran bas? Kan jag stå här uppe och skjuta nu? Vart tar vägen?
Vart tog han vägen? Nej, drog han. Aria Tavis, var det min? Han var nyss här. Oj, level up is available. Where did he go? Alltså på riktigt. Han stod precis vid vår ingång. Och jag tittade bort en sekund och nu är han borta. Det var som att han försvann ner i marken. Han kanske trillade ner i marken. Vi åker eller runt på oss och kollar. Eller om han kom in kanske. Nej, han kan inte kommit in. Alltså om han buggade typ, tänker jag. Nej, han är inte här i alla fall. Det står bara Ronny Raptor. Vart tog vägen? Eller är det så här att de dispånar? Eller vad fan? Kanske. Han kanske spanar. Han kanske var för långt ifrån sitt ställe. Så han kom tillbaka. Ja, vi kan ju titta. Alltså, vad fan hände där? Jag vet det. Det här var en så här helt annan turn of event nu. Ja. Jag var liksom förberedd på världens fight och sen hände ingenting. Men vad konstigt. Nej, han är inte här heller. Nej, men då får vi väl ta våran cementing paste och bygga något kul. Ja. Ja, det är inte mycket vi gör. Ja, tänk om vi kan hoppa med våra grodor över vattnet här. Liksom från klippa till klippa där. Det hade varit coolt. Oh, det kanske går längst där uppifrån. Fast det är nog inte där nerifrån. Nej, vi får se hur det blir. Vart tog min... Gustav! Ge mig! Gustav von Groda. Jag tar en cementing paste. Ja, jag tog den. Här hade vi en cementing paste där i. Vi kan göra cementing paste av den shitten vi fick. Och vad vi har här. 7 cementing paste. Nice. Med oljan då så kanske vi ska göra lite mer gasolin för våran maskin här. Yes. Och hur gjorde vi olja, gasolin? Jo, hide. Just det, hide. Ja, nej, hide har vi både smithin och i gasolina. Och här har vi massa hide också, jag tar med lite. Wow! Wow! Jäkla med 40 oil, 40 cementing paste, metal ingots 200 och crystal 30 så kan vi göra en sån här en industrial grill. Mm-hmm. Alltså jag vet inte riktigt vad vi behöver. Ja, den lagar man mat är ju bättre bara, tror jag. Är det bara det? Tror du? Fan, borde inte jag leverat upp tillräckligt mycket för att kunna göra de här grymma grejerna? Hur gjorde vi olja, sa vi? Bara la vi ihop, typ? Var det inte hide och... typ shit in? Nej, hide och olja. Men jag kommer inte ihåg hur man gjorde liksom. Här står det. Thick blob can be refined. Just det! Man lägger det ju i refining forge, vet du. Ja. Och sen sätter eld på den. Men vi måste göra mer. Vi måste göra mera spark powder för det är slut. Okej, jag kan ta och göra det. Gör det. Så lägger vi in här. Så ska vi se vad var det vi skulle göra då? Jo, vi ska göra polymer. Så att vi kan göra alla andra saker. Frågan är om vi inte ska börja med att göra en sån här jäkla vault-grej alltså. Ja, för att behöver den egentligen? Alltså vad används den till egentligen? Vaultet. Ja, det är bara en kista typ. Ja, fast massa plats i. Ja, jag vet, men vi har ju aldrig fått slut på plats. Liksom. Nej, okej då. Du har rätt som vanligt. Det är ofta att vi gör skit vi behöver. Vi kan göra men vi vill ju göra en generator, vad det är. Ja, men det har vi ju gjort. Det har vi gjort redan, ja. Men vi behöver ström till den. Ja, och... och det har vi oil till. Gasolin till. Men vi måste ju ha någonting som den kan... Alltså, vi vill ju inte ha en maskin som står och gör ström när vi inte har någonting som vi kan ha ström till. Nej, så att vi måste ha typ kylskåpet tola typ ström. Ja, ja men frågan är vad vi ska ha med ett kylskåp till. Förvara mat så vi slipper hugga ner ett djur på 2 sekunder varje gång vi börjar. Det som vore roligare vore om vi gjorde en hiss. Ooh! Jag skulle vilja ha typ en hiss. Vart är du? Ja, du står där. Jag står och gör massor pulver. Jag får en massa lagspikes idag och jag vet inte varför. Är något knas, men det får man leva med.
Jag ska kolla här. Elevator. Elevator. Jag kan göra elevator track. Och vi ska göra en small elevator platform, va? Mm. Jag kan lära mig alla i och för sig. Aj, fast det kostar fan 40 en grand points för varje elevator platform man ska kunna göra. Men kommer man behöva igång den här generatorn hela tiden? Nah, provides power to nearby power outlets. Jag vet faktiskt inte. Ja, men vi tänker, behöver en power outlet också. Men här. För att ha en hiss upp här bara. Kunna gå upp där. Exakt, och så åker den bara hela vägen upp dit. Slipper vi bry oss någonting. Men då måste vi bara kolla vad det kostar att göra hissen. Electrical elevators. Då ska vi se. Elevator track. Vi behöver... Oj. Åh, det var dyr då. Vi måste ha massa metall. Men annars så är den ganska så lätt att göra. Och massa metall för elevator platformen också. Polymer är något som vi behöver massor av. Den som jag sa. Och det behöver vi obsidian för. Så vi skulle faktiskt behöva ta en sväng upp till... för att skaffa obsidian. Och järn snart. Ja, det vi har gjort varenda. Ja. Men jag ska slänga in obsidian här i. Och så ska vi se... Jag gör så många polymer som vi kan nu. Alltså vi behöver typ en industrial grill ändå. Bara för att smälta järn. Ja. Alltså, nej, men det är inte industrial grill som gör det. Det är industrial forge, tror jag. Okej, så en industrial forge behöver vi. Mm. Men har du gjort några spark powder någonstans? Ja, det ligger i pestle. Åh, jäklar, där hade du massor då. Jag lägger i det i refining forgen här. Light fire. Så att vi kan göra lite... Och jag tar ut järnet. Vi måste göra mer olja, ja. Men vi har inte lärt oss hur man gör den här stora refining forgen då. Nej, jag kan inte ens göra den via engram points, tror jag inte. Nej, level 80 står det där. 80? Eller om det är 85 till och med kanske. För att göra den. För jag sökte på vad står det? Forge. Ja, 85 är det. Jävlar. Och jag är på level 67, så den kan vi inte göra än ens. Nej, och det kommer ta lång tid vi kan göra det. Ja. Typ åtminstone 2 avsnitt. Ja. Sådär, nu har vi lite mer gasolina. Så jag passar på att göra alla polymer vi kan. 38 stycken kan vi göra en sväng. Polymer är de här bitarna där. Vi ser dem. Det är vind om det. Det var lightweight plates can be shaped and then heat treated into casings for anything. Är det typ som metallplattor eller? Ja, det är bara metallplattor som du använder. Det är bara aluminium. Fast det är inte gjort av metall. Det är obsidian och... Och vad var det mer? Cement in place. Ja. Så det är cement? Jag vet inte. Om du stänger av den här maskinen nu, kommer den sluta göra det på den som håller på med, eller kommer den stanna? Jag tror den kommer stanna. Okej. Nu ska vi se. Men det... Och för att göra elevator, som sagt, vi behöver massa metall. Vi har inte ens tillräckligt med polymer. För att göra varken en elevator track eller en... elevator plattform, för det kostar så jäkla mycket. Men alltså, vi har inte tillräckligt mycket polymers nu för att göra en elevator track. Och vi behöver fler elevator tracks för att kunna göra en elevator track. Ja. Vad fan, då kanske inte det är det vi ska satsa på först av allt. Nej, men jag vet inte vad vi kan göra, men vi kan göra en... Vi kan göra kablar. Ja, oh, shit, stänga av den här jäveln, slösa bensin. Vi kan göra kablar. Och vi kan ju göra... Vad, vi kan alltså, göra en refrigerator. Kan vi, göra. Vi sitter här liksom så här. Båda två sitter vid liksom datorer och bara, vad kan man göra med el? vad finns det vi kan göra med el? Vad kan vi göra med el? Hur funkar det va? Nej, det står vi kan göra en shotgun. Va? Requires M-grain shotgun. Ja, det är pump action shotgun. Hör du hur det låter? Pump action. Pump action! En pistol! Ja. Vänta, har jag lärt mig så jag kan göra... gun.
Nej, inte gun. Jag vill lära mig... Åh, vad heter det? Rifle måste det vara. Åh, oh, nej! Oh, level 70 kan jag göra den bra i rifle sen. Den vill jag ha. Men vi kan ju redan nu göra en shotgun. Är inte det bättre än rifle? Du? Ja, men då måste du vara up close and personal och det vill inte jag. Jag vill bygga pistoler. Vad vill du helst vara? På en kilometers avstånd från en T-Rex eller 10 meter? Jag vet inte vad du säger. Jag ska ha en jävla fabricated pistol. Du ska ha fabricated pistol. Yeah. Men det var fan, det måste vara hur grus väls. Weapons, firearms, här. Kolla, jag behöver bara 30 cementing pay så har jag en fabricated pistol. Vart gjorde vi av alla våra electronics när vi gjorde dem? Vad har vi mer cementing pace när vi behöver det? Jag behöver cement. Jag ska ha en jävla pistoljävel. Hur gör man shit in till cementing pace? Du tar det och sten i Mortal and Pestle. Okej, okay, perfekt. Då gör jag cementing pace. Men frågan är här. Jag håller på. Ska vi göra ändå en... En refrigerator bara för att vi kan. Det är typ det. Alltså det känns som att det är det steget man måste ta. Man måste ha. Åh, kolla, det lyser grönt när man har igång den här. Det har inte jag sett. Har du inte sett det? Nej, för jag har alltid stått vid den när jag liksom har varit igång. Väl löst. Jag ska ha en pistol om 25 crystals. Du tar inte all cement in face nu, va? Annars får vi gå ut och slicka insekter igen. Jag vet inte hur mycket cementing paste blir kvar. Hur mycket cementing paste behövde du? 30. Du tog all cementing paste! Kanske. Nej, det finns 19 cementing paste, så du behöver bara 11 till. Ja, men jag kan bara göra 9 stycken. Jag craftar ett kylskåp! Ja, ett kylskåp vi inte behöver, också som tar el! Okej, okay, turn off. Nu ska jag placera mitt kylskåp, okej? Okay, och du kan inte göra någonting åt det. Du ska placera ett kylskåp. Du kan inte göra någonting åt det. Ska jag ställa den precis vid våran generator, eller vart ska vi ha kylskåpet? Ska vi vara så här jobbiga och sätta kylskåpet ända uppe vid... Alltså, uppe nej, vid nej, vad gäller det? Vi kanske ska sätta ut kablar först. Vem var det som startade den här jävla maskinen igen? Oh, shit, jag gjorde det. Tog du en massa polymers? Jag behöver 35 stycken sådana här. Ja, det jag behövde till. Behöver en kylskåp, okej? Okay? Nej, lägg ut kylskåp först. Jag vill se hur det ser ut. Ja, jag ska göra lite kablar bara. Sen ska jag gå ut och grovslicka alla insekter jag kan hitta. Hur gör man en electrical outlet då? An outlet for a connect for an electrical grid. When connected to a generator via cables, this provides power to all nearby devices that use. Aha, okej. Okay. Så vi behöver mer electronics och mer wood. Alltså en outlet behövs väl endast om du vill förlänga signalen av en generator? Jag vet faktiskt inte. Jag försöker, nu har jag kablar på mig här. Men det kommer inte fram någonting när jag ska försöka placera den. Så jag antar att man måste sätta fast en electrical outlet i den här power generatorn först och främst. Men i power outlet, eller i den här generatorn står det ju provides power to nearby power outlets. Då borde det vara wireless ström. Jaha, så att vi behöver en power outlet för våran kylskåp ändå. Mm. Så vi måste göra en power outlet. Och då måste vi göra 3 sådana. 1, 2, 3. Det är fan svårt att hitta bland alla med. Okej, 15 trä. Har vi något trä kvar eller har vi bränt allt? Varför är den här igång? Jag vet inte. Vi behöver 6 trä till. Men 6 trä måste vi ha, eller? Jag har bränt allt, tror jag. Det kan ligga lite i smidden. Ja, det kan det ju. Ja, där låg det. Vi hade det där. Vi har så mycket silicon pearls. Vad är det vi behöver dem till? Det känns att vi hämtar dem, men vi har ju inte gjort någonting av dem. Vi skulle ha någonting... Ja, nej, när vi skulle göra electronics så behöver man silicon pearls. Just det. Så var det. Jag tänkte bara, nu har vi varit ner och hämtat silicon pearls i onödan, kommer han att säga här. Men det hade vi faktiskt inte. Ja, jag tänkte säga det.
Men vi var ju nere och hämtade olja och det var inte onödigt i alla fall. Nej, definitivt. Vad är det där en outlet? Ja, det var det jag skulle göra. Nej, var det inte alls? What? Jag sa, vad är det där innan jag läste vad det var så att det såg ut som någonting helt annat. Det såg ut som kamera. Can't place electrical junction, no snap point. Vart fan, sen, vart finns det snap points då? Om dela i den här generatorn eller någonting. Det blir sätter inte man grön. Lite på den där? Nej, det går inte. Den liksom är i marken här. Titta här, vänta, jag droppar den till dig. Så ska du se hur det ser ut. Och den vägde 7,5. Oj, för mig ser det ut som en låda. Det här är riktigt så dum. No snap point. Men ska jag sätta ut kylskåpet så kanske det snappar på den då? Ja, det kanske gör vi. Vart ska jag sätta kylskåpet? Vart vill du ha det? Vill vi ha det på den här sidan av väggen kanske? Är det... Eller? Nej. Nej, det är nog bättre att bara ha den bredvid väl? Eller är den hur stor som helst? Nej, den är hälften av en vägg här emellan. Mellan de här plankorna så är den hälften så bred typ. Ja, men då kan du lägga den där. Ska jag sätta den mitt i eller till sidan av en mitt plank? I jäveln. Mitt i jäveln, då ska vi se. Kör i K-läge. Det gick inte så bra. Så att vi kör utan K-läge. Jag kan hoppa runt här och göra det mindre förvirrad. Så, där. Och på den går det inte att sätta ett outlet överhuvudtaget. Men vad fan? Den är unpowered, står det. Den har ingen ström. Vad snackar du om? Hur ska vi få dit en outlet? Vad står det när du håller över outleten då? Står det någonting info om den? Nej, ingenting. Jag har det med så. Så att säga. Vad har jag den där nu? An outlet for an electrical grid. When connected to a generator via cables, this provided power to all nearby devices that use electric. Så okay. Helt enkelt vi behöver en kabel. Ja, men jag har kablar. Men när jag försöker placera dem så liksom syns ingenting. Kolla här. Har vi olja i den här grejen? Nej, det har vi inte. Var har vi olja någonstans? Vi har olja i vår fabricator. Är det den enda oljan vi har? Nej, vi håller på att göra lite olja i den där borta också. Men om jag lägger i den här oljan och turn this on då? Ja, då borde den här få ström, eller? Jag kan fortfarande inte... Jag kan inte sätta dit kablar. Jag kan inte placera kablar någonstans, alltså. För alltså, när du skulle sätta dit rör, då kom de ju ändå upp så här som allt annat. Men det gör inte de här. Jag ska droppa de här till dig också så får du också se. Där. Tack så mycket. Nu ska vi se då. Kablar. Sjuan. Det kommer inte fram någonting liksom. Men vad står det om du håller över dem då? This is a straight cable used for transmitting electricity across land. Men det är ju konstigt. Vänta, kan jag liksom gå nära den här? Det är ju sjuan. På något sätt får den här hold for more options. Står ingenting där. Hold den här for more options då? Den är ju unpowered. Access inventory. Kan jag lägga in en kabel i den? Nej, kan jag inte. Om jag tar sjuan nära här då? Nej, går inte heller. Men, eller är det så här... Eller är det så att det måste vara på baksidan eller något? Kanske. För i så fall om det är baksidan, då borde det här vara baksidan av generatorn. Är du säker? Är inte baksidan på den sidan då? Nej, jag satte den så här. Här stod jag. Så det här borde vara baksidan. Jag satte den bara åt det här hållet bara för att jag tyckte det var snyggare. Måste man ha någon annan sorts kabel då? Jag tog ju straight nu. Som vi gör en av varje. Ah, du kanske måste ge först en startkabel och sen kanske det är straights. Vänta då. Jag ska kolla. Cable. Oj, nu har vi gått i 25 minuter också. Aha, oj. nej, det finns ingen sån sorts kabel. Tyvärr så gör det inte det. Men jag kan se, det tar inte så lång tid att göra kablar. Så jag ska bara testa om vi tar en sån här... Vart finns kablar någonstans? Kan man inte göra dem om man inte är 55? Man måste vara i Fabricator. Ja, men jag tänker på Angry Endpoints. Jag vet inte, jag söker bara på Cable. För att göra den. Där är
Okej, så nu har jag två olika sorters andra kablar här. En rätt upp och en sned. Nu är jag tillbaka. Så, titta här nu. Kolla på generatorn. Ta-ta-da-da! What? Vad är det? Den går ju bara rakt ut ur metallen liksom. Ja, den går rakt igenom här nu, ser jag. Aha. Okej, okay. Så... Oj. Nu bara, kör kan vi. Du sätta electrical outlet på den där nu? Ja. Så nu kan jag bara... Men ska du sätta den? Så! Ja, titta! Den är kopplad! Okej, nu ska vi powera den här! Jag ska dricka vatten. Jag har varit så himla exalterad så jag blev törstig. Jag tar den enda gasolinen vi har där. Sätter i power generatorn. Drar igång den. Åh, den är power! Magic! Magic! Nice. Bra. Nu har vi gjort något helt onödigt. Japp, yep. Det är så onödigt det kan bli där. Jag vet kolla, hur länge... kablarna blir gula när de är powered. Ja, det är ganska grymt faktiskt. Men ja, den går ner hela vägen ner dit, ja. Ja. Den går bara rakt igenom den här skiten. Alltså inte det här en generator. Det ser ut som en motor liksom i som håller igång generatorn. Men om vi har en kabel bara rakt igenom hjulet, då borde det inte fungera. Vi tvinner ihop. Ja, titta, det går rakt igenom fälgen här, eller vad man ska säga. Ja. Så det skulle ju inte kunna röra på sig. Och hur länge håller en... Nu har vi en gasolin i den här, va? Ja, vi får se hur länge den håller. Ja, vi får typ ha igång det, bara se hur länge den håller, va? Ja, det känns ju onödigt att turn it off, för det finns ju den slösar ju inget mer. Liksom. Nej. Men det är långt overdue det här avsnittet. Vi ska säga hejdå nu, Marcus. Ja, så tack så jävla mycket för att kolla, och vi gjorde någonting vettigt nästan. Jag gjorde någonting halvvettigt. Ja. Men vi hörs i alla fall i nästa avsnitt. Ja, vi gör så... något ännu mindre vettigt. Ja, exakt. Ha det bra, tack för att ni kollade, okej då. Hello! Nej, en trike. Jag hoppar på han, det är lugnt. Nej, jag hoppar på han! Vad äter de här för mat, tro? Jag har ingen aning om. De måste ju äta...